Handlaren har köpt allting så var det klart. Du kan också berätta vad handlaren är. Det är utom att du glömde tallrikar. Ja, han glömde tallrikarna. Men det tar ett tag. Och nu var det gräs där. I got
det. Niklas 11. Niklas 3. En 3. Vad gör du då? Jag försöker kolla om våra madrasser finns här. Så ska jag blåsa upp det. Sova sen. Tror du ungdomarna kommer sova? Det tror jag inte. Men du kommer. Men jag är gammal och trött. Och ska orka en massa saker imorgon. Så jag kommer sen senare. Men sen, alltså senare! Jag ska ut här! Varför du? Men låt mig gå härifrån! Don't play games without the chain. Det är ingen kudde, jag hade jävligt kallt. Och så kom jag störd och väckte henne kastrull.